Läge klara på en fjärde plats här. Då har vi banan Emil Jönsson, följt av Amelia Berggren från Arvika. Fan vad det är roligt. Det var på fett för att jag bor i Granvik. Det var där. Fan vad roligt. En femteplats. Jag har en bror i ganska lik faktiskt. Emil kommer ner. Hon kommer ner från femteplats. Ja, jättebra. Mildred är på väg. Vädret säger vi oss, vi har fortfarande riktigt soligt och fint och minus 13 grader här nere i målet. Minus 13? Ja, nu tror jag skojar som oss va? Jag var väl 18 när vi kom hit va? 20 var det jag kom. Ja, det ser. Gick det till Milan?